God morgon internet. Idag ska en sak idag handla om EU och AI. Två sköna förkortningar. Och det är lite lustigt naturligtvis att prata EU just när jag befinner mig i London. Men det är väl någon slags ödets ironi över det där. Hörrni, så här är det. EU har precis gått ut och publicerat 7 stycken riktlinjer för hur etisk AI bör fungera. Och det här är ett ramverk kan vi väl säga som är framtaget tillsammans med ett antal experter. Man har fått in över 500 kommentarer pratar man om. Och det är viktigt tror jag att förstå att det här är inte ett ramverk på Asimov-nivå. Det är liksom inte så här robotlagar. Utan det här är mer 7 administrativa regler. Och jag drar igenom dem snabbt bara och så ska jag kommentera dem sen. Jag ser här i mina anteckningar 52 experter över 500 kommentarer har varit inblandade i det. Den första är Human Agency and Oversight, alltså att människan alltid ska ha sista ordet kan man väl säga, att AI inte ska få lov och run amok utan att alltid ska finnas en mänsklig övervakning kan vi väl säga och att människan alltid ska sättas i första rummet. Man kräver eller man önskar teknisk robusthet och säkerhet och det är väl ganska rimligt att systemen inte ska läcka och ha sig utan att de ska vara. Vi ska känna oss trygga med att de gör det de är designade att göra. Man pratar om privacy and data governance. Och det är ju naturligtvis EUs paradkort lite grann. Att vi ska vara rädda om den personliga integriteten, våra personliga data och så vidare. Det ska vara transparent. Transparency pratar man mycket om. Att algoritmer och vad ska man säga, det som händer under huden. Det ska vi kunna titta på, betrakta, analysera. Det ska vara öppet och man pratar om att det ska vara spårbart så att man kan alltså förstå varför AI har fattat de besluten den har gjort och så. Man trycker på diversity, non-discrimination och fairness. Och det är ju allt det här vi pratar om, bias, att de biases som vi människor har, de ska vi inte bygga in i de här systemen. Vi ska se till att de är rättvisa och att de, om de står inför ett val så ska de välja diversitet, alltså mångfald och jämlikhet för att fortsätta i de smala stuprören. Sen blir det riktigt flummet för sen pratar man om environmental and societal well-being. Alltså att systemen ska byggas så att de stödjer hållbarhet, att de är så klimatvänliga som möjligt naturligtvis. Men också det här med social well-being, alltså att systemen ska byggas på ett sånt sätt så att de är till människans bästa. Att de är till samhällets bästa. Och det här är ju otroligt svårdefinierat. Jag menar, jag tror inte att Annie Lööfs och vem ska vi ta? Vi kan ta Donald Trump som ett exempel. Jag tror inte att deras idé om hur ett välmående samhälle ser ut och vad som är samhällets bästa. Jag tror inte det är samma sak. Så det här är klurigt. Och sen pratar man om accountability, alltså att det ska gå att göra revision på de här systemen, att de ska redan från början stötta visselblåsaraktiviteter och så vidare. Och så här, de här 7 reglerna, det är inget fel på dem. Det är inget fel på dem, men jag tror nog att jag är i det här lägret som är lite försiktigt skeptiska. Det var någon som uttryckte det så här att om EU vill bli ledande på etisk AI så kanske vi borde börja med att vara ledande på AI. Och vi måste nog inse vilken otroligt sjukt liten spelare vi är i det här sammanhanget. Alltså det är ju lätt att tro när vi lever i vår lilla europeiska ankdamm att EU har gjort oss till en slags superkraft. Men om vi tittar på ett område som AI så är vi ju inte det. Det finns ju enskilda företag i Asien som investerar långt mycket mer i AI än EUs hela samlade forskningsbudget på AI-området. Så att vi det blir lite grann så här, nästan lite förment. Alltså att vi sitter här och tycker att vi ska diktera hur saker och ting kan fungera. Men som sagt, det här är inga lagar. Det är inte Asimovs lagar, det är inga andra lagar heller. Utan det är ett gäng riktlinjer som känns ganska byråkratiska och ganska administrativa. Kan de göra någon slags skillnad och flytta vågen på något sätt så är det bra. Men vad vi kanske ska ställa vårt största hopp till är att de leder till en diskussion i alla fall. Nu publicerades de igår och det har inte pratats så där jäkla mycket om dem. Så det är väl tveksamt om jag ens ska våga hoppas på det.
Vi får fortsätta hålla ögonen på bollen i alla fall. Det här var En sak idag med mig, Joakim Jardenberg. Jag publicerar en sån här varje morgon. Följer du mig som podd så får du gärna gå in och recensera och betygsätta den på iTunes eller var helst du lyssnar på poddar. Följer du mig på Facebook så kasta in lite vänner här till En sak idag-sidan. Jag hade gärna sett att vi var 10 000 medlemmar på den sidan innan jag åker till Facebooks utvecklarkonferens den sista april. Och tack för att du hänger på. Vi hörs!